Ja, Camilla Hansen, du är ju ansvarig bland annat för skolfrågor i Miljöpartiets riksorganisation och riksdagsledamot och sitter med utbildningsutskottet. Vad är den viktigaste frågan för dig som Miljöpartiets att driva för skolan i bred bemärkelse idag? Den breda och viktiga frågan det är att vi behöver ha skickliga lärare som får tillräckligt med tid för sina elever. Många oroas till exempel över att kunskaperna i läsning och matematik sjunker med PISA-resultaten. Man behöver mer tid med sina lärare som elev. Och tidigt. Det är viktigt. Vad hade varit annorlunda om Miljöpartiet varit med i regeringen idag för att liksom stötta den möjligheten? För framförallt kommunernas uppdrag gällande skolan. Ni hade fått de statsbidrag som Sveriges kommuner och regioner säger att man behöver. Ni hade dessutom fått finansiering för ett likvärdighetsbidrag för förskolan. Förskolan är grunden i utbildningssystemet och vi behöver främja likvärdigheten även i förskolan. Och då behöver kommunerna ha råd att barnen ska få träffa skickliga förskollärare och förskolepedagoger också. Avslutningsvis, har du en medskick till alla gröna kämpar ute i Sveriges kommuner som sitter och liksom försöker få till de här möjligheterna även med de liksom lite knaprare medlen som är utifrån liksom riksdagsprioriteringar idag? Det här är en jätteutmaning, därför att det kostar att anställa lärare, men ni ska verkligen, verkligen skydda de medarbetarna i skolan som jobbar närmast de barnen som behöver sina lärare mest. Och backa upp era lärare. Att vara lärare, det är varje lands absolut viktigaste yrke. Och det gäller i Sverige också. Och när lärare träffar miljöpartister, då ska de känna att vi tycker att de är viktiga och att vi är beredda att satsa på dem.